Idag är det första advent, så god jul på er! Nej, man kanske inte ska säga god jul riktigt än, men jag tänkte att vi kunde fira advent med en giveaway. Och den här gången blir det produkter från NYX, ett märke som jag verkligen personligen tycker om och verkligen rekommenderar. Jag var ju på deras lanseringsevent för deras nya webbshop. Så ja, det är jättekul att de nu har en webbshop så man kan beställa deras produkter på internet. Ja, men jag tänkte i alla fall låta upp lite produkter för vi fick en goodiebag med oss hem. Och jag kände liksom att jag har inte användning för alla av de här produkterna för att jag har ganska många ögonskuggor och sådär. Så då tänkte jag att någon av er kunde vinna det. Så vi drar igång! Först ut kommer deras palett som heter Love. Youtube-kanaler. En jättefin ögonskuggepalett med massa fina färger. Det är 9 olika färger. Det här är verkligen så här vardagsfärger, festfärger och ja, de perfekta skuggorna tycker jag i alla fall. Lite rosa nyans, lite bruna, lite glittriga, lite matta. Och ja, sen är det en jättegullig förpackning med rosett här och allting. Så ja, den här kan ni i alla fall också vinna. Sen så kan ni vinna deras mascara. Mascara. Jag pratar som en bebis. Nej, deras dom. Och den ska tydligen vara jättebra. Den här, vi fick 2 stycken mascara så då tänkte jag att vi kan låta ut den ena. Ja, jag tror den här ska vara jättebra. Jag har inte själv provat den men den ska vara bra. Sen tycker jag var fin förpackning också. Så den kan ni också vinna. Sen så kan ni vinna det här blushet. Jag har redan det så det är därför jag också. Härlig aprikosfärgad blush. Med lite skimmer i. Ja, lite skimmer i den. Och som sagt, jättegullig förpackning här också. Alltså alla deras förpackningar är så söta. Men den här kan ni i alla fall också vinna och det är helt perfekt. Ja, men när man på vintern blir man ofta så lite gråaktig i hyn. Och då är det perfekt att liksom bli lite pigg och glad med det här på kinderna, rosiga kinder. Ja, det var de här produkterna ni kan vinna. Och det är jättelätta regler, jag skriver dem här nedanför. Och ja, jag hoppas att så många som möjligt vill vara med och tävla. Så lycka!